God morgon! God morgon, god morgon. God morgon, god morgon. Ni får också säga god morgon. Ja, men god morgon då. God morgon. Vi är tillbaka med LaxTon-gänget. Det är spökjakt i ett nytt, ja, det är hus är dumt att kalla det. Det är ett jävla slott ja. Och vi är typ en mil ifrån dina hemtrakter. Exakt, det här är ju alltså i Uddebo kan man säga. Och det ligger utanför Tranemo, mellan Tranemo och Svenljunga. Det finns två grejer i kommunen då som man pratar om. Och det är Torpa Stenhus och sen är det faktiskt Villa Strömfors. Det finns en hel jävla radda med grejer som har hänt här. Och vi har ju till och med... Vi läste igenom brevet också på vägen hit ju. Ja, vi har redan varit inne och bara kikat lite här nere. Och det har ju faktiskt redan hänt konstiga grejer. Ja men verkligen. Alltså vi har ju inte hört talas om det här heller tidigare. Så det är ju lite kul att det är ju helt outforskat där. Ja. Så tanken med dagens avsnitt det är att vi tillsammans med LaxTon, Tony och Niklas, vi ska gå in och utreda det här stället. Och sen ska vi sova över också. Ja, och det är ju... Det finns ett rum här inne som heter rum... Det är rum nummer 4. Ja. Rum nummer 4. Där sägs det då att det är inte många som vill sova där och hundar har inte velat gå in och de ryter av eller morrar av okända anledningar. Och vi ska göra en jävligt grundlig utredning här och se om det händer någonting. Ni gick ju in där och spanade. Ja, vi gick bara in och vloggade lite grann. Och jag får ju en beröring framför kameran här. Så att någonting som tar en på handen. Så jag hoppas att det kanske fångar dig under vloggen. Ja. Idag har vi sagt också att vi kommer lägga alla telefoner på en plats. Vi kommer hålla händerna utanför fickorna och allt sådär. Så att det, händer någonting, då är det händerna upp. Händer något, då är det händerna upp. Ja, exakt. Och det vi gör här, det är fortfarande äkta. Ja. Och vi gör ingenting för att... Nej, vi skulle aldrig göra det. Nej. Det är utanför värdigheten. Tror ni det så får ni jättegärna göra det. Men så är det. Nu har vi sagt det. Och det är bra. Ja, det som händer. Det som händer. Ja, exakt. Nu kör vi. Vi kör. Det blir kallt här ute. Ja. Vi har tagit våra instrument och vi tänker att vi börjar här nere. Ja. Klockan är nu 10:11. Det är en timme kvar till spöktimmen, men det kan ju fortfarande hända grejer. Ja, precis. Den här är ju den där. Vad ska jag se på den här nu då? Om den börjar flaxa till lite grann så då letar vi elektromagnetiska fält. Ja, okej. Ja. Är det typ om en sån här kommer där? Nej. Jo, det ser jag. Precis. Där kan du förstå. Så att telefonen så att vi lämnar dem på bordet. Telefonen. Ja, jävlar. Kolla. Där ser man Niklas. Kolla på den. Nu är det ingenting. Och så är telefonen. Så, och vi lägger ju telefonerna här nere. Så kommer den... Får se om det är nära en sånt då. Ja, lite. Men man får hålla den på avstånd bara. Så här är det lugnt. Ja, det här är spännande. Fan vad jag känner mig barnslig. Men jag känner... Pirr. Nej, men jag känner mig iakttag. Eller så här, jag ryser väldigt mycket. Det är ju säkert bara för att man är taggad. Ja. Men jag har ett önskemål. Jag och Niklas, vi var inne i ett rum innan. Det här är liksom kontoret som ligger här nere. Ska vi börja där? Jag tycker vi går in hit. Går vi in? Och här skulle jag absolut inte vilja sova. Det här ser läskigt ut tycker jag. Jag sätter på den här. Så kan vi... Och den här är ju bara för att ni ska se då. Det här är den sova om man kommer nära. Antingen så, precis som du gör. Eller så har vi också lampor som lyser runt ifall det blir ett statiskt fält runt. Så det är egentligen två funktioner i ett, men då måste de statiskt ladda upp för att de här stavarna ska lysa upp då. Så om vi har någon här nu då som finns i det här sovrummet då, så finns det lite instrument du kan gå till. Då den här järnantennen så kommer det i utslag i så fall. Vad heter hon? Davida? Nej. David och Davida. Davida, om du är här nu, kan du göra ett högt ljud i det här rummet? Kan du komma in hit och sätta dig på stolen här? Direkt. Kolla statiskt fält direkt på... Ja. Men det hände typ 3-4 gånger, såg ni inte det? Jag såg 2 gånger. Ja, det hände innan jag också såg att den lös Det var det vi pratade om innan. Statiskt fält, ungefär som att någonting då laddade upp sig. Nu sitter vi helt still. Ingen är ju vid den där stolen nu på det sättet. Men där fick du ju någonting som genererar statiskt fält väldigt snabbt. Davida, om du är så får du gärna gå till stolen bredvid mig här. Och sätta dig. Ja, tempen är 22. 22 grader. Ha koll på tempen här om det blir så här temperaturfall väldigt kraftigt. Då kan det vara på väg att det händer någonting, att den sänker temperatur och så blir det någon form av urladdning, att det sker någon förflyttelse. David och Davida, om ni är här inne kan ni bara komma och sätta er på stolen och röra vid den här pinnen eller metallpinnen om man säger.
Gärna nu, om ni kan. Jag fick en så här tanke från förra gången, så gav du utslag på mätaren och jag tänkte om jag hade något. Du vet, jag kan det med poltergeist, om man säger. Ta lite på den. Nej, jag vet inte. Igen direkt du säger När du pratar så går man reagerar bara när du pratar. Kan du ta på metallantennen som sticker upp? Skulle du säga något, Lukas? Det är som du börjar må dåligt. Va? Nej, men jag får en... Nej, jag har känt att något har varit efter mig. Det känns så jävla löjligt att säga. Jag rys hela tiden så jag känner att något... Kan du gå och sätta dig bredvid Lukas där borta? Första rampen måste Lukas ställas upp. Bra, får den att låta också. Det är bara rör vid den järnpinnen. Det är ingenting som kommer skada dig. Du kommer inte få ont eller någonting. Om du rör vid den ska vi prata med dig. Nej, hon... Mot Lukas första lampan igen och sen... Så väldigt kraftigt mot det hållet, mot soffan där. Ja. Känner du någonting där? Ja. Vadå? Nej, men det är så här, jag har känt det från när vi var där ute. Jag kände så här, nej jag vet fan. Jag är uppe i ryggraden. Men det kanske bara en effekt av att... Jag vet inte. Nej. Men jag sa ju det innan. Ja. Att jag har känt hela tiden. Ska vi byta rum då? Ja, men vi skiftar rum då. Då har vi lite grann på stolen. Vi har ett statiskt fält, någonting Lukas känner lite obehag där. Men ingenting som sätter igång REM-funktionen, att den börjar pipa. Så, utan inget sånt här man vill ha, att det är någonting som rör. Just det. Men vi tar med den här. Ja. Och så, vi har många rum att utforska. Ja, det är det. Men här skulle det ligga. Just det. Hallå i stugan, här kommer jag med Air-Ups nya Gen 2-flaskor. Jag tänkte om ni var intresserade. Ja, vi spelar in nu. Hade ni kunnat tänka er att bara ta en snabbkik eller? Nej, Kanon, jag kommer in och jag ska visa här. Det är så jävla bra med dessa, va? Om du tar den. Här har vi Gen 2 nya 600 ml och den här är då 1000 ml. Det finns mycket att välja på det. Om du tar den så ska jag visa hur det fungerar. Du tar en smakkapsel då, och det som är fantastiskt för den här flaskan det är att det smaksätter vatten via doft. Jaha. Du lurar hela huvudet. Ja. Så du tar småkapsel och så tar du ut den så, va? Vad är det, någon smak? Ja, där har vi Raspberry Lemon då, va? En personlig favorit. Sätter på den och vips! Lemon. Du sa att det var en generation 2-flaska. Vad är det för något då? Är det någon skillnad? Nej, det är ju fantastiskt för det finns ju 2 storlekar. Den är tillverkad i Österrike på 100% förnybar energi. I och med att det är större flaska så rymmer det ju också mer vatten i då. Ja, just det. Jaha. Det är ju skitbra. Det är bra att få i sig vatten ju. Det måste man. Ja. Testa ett smak där. Ja, Vad gillar du? Mojito eller? Du, jag har med mig en. Jag ska se om jag hittar den här ute. Har du med dig massa grejer? Påminner om mitt ex Virgin Mojito. Oj! Ja. Ditt ex har jag alltid varit sugen på. Det finns ingen av och på som den förra flaskan. Vet ni vad? Det finns inte en av och på denna flaskan. Nej. Och så stängs den av när du sätter på locket där. Visste du det? Den stängs av när man sätter på locket. Så när jag sätter på locket så är den av? Ja. Nu, vad är det här för fin? Den var... Det är som kod här. Vad hittar man där i du? JLC10. Ja. Då får ni 10% rabatt på ert första köp på Air. Och den gäller fram till 3 april, va? Och den går ju inte att kombinera med andra erbjudanden. Visste ni det? Den går inte att kombinera som andra erbjudanden. Men vet du, fan vi måste köra bil. Vi har ju spöken och fånga. Ja. Ska jag ta den? Jag skickar fakturan på måndag. Jag tar Ja. den. Här, kolla här. Det är bra. Det är en skjutdörr eller? Wow. Om det är något barn här, vi vet ju inte vad som finns här. Nej. Så kan vi få leka med den här. Vi slänger ut den här Just det, på, då kör ju det. i så fall. Fast det måste ju inte vara barn. Där hade jag också lite kul. Men vi har gjort så, jag har lagt en PRS där som tar rem och statisk på hans huvud där borta. Det bystet där och vad det var. Som de bär upp på vinden och tyckte var obehaglig. En bakom här. Bilen här nu, så det är 3 grejer som är ute just nu. Och sen har jag ni i händerna. Jättebra. Okej. Vilken kör du, Lukas? K2. Du går fram till någon mätare så att de ger ett kraftigt utslag. Vi kan prova. Har vi David här? Om du finns kvar i det här huset eller i det här rummet. Gå fram till någon av mätarna. Eller Davida. Finns du kvar här? Sånt har något om pigen som brand och minne på andra sidan vägen här. Va?
Nej, det börjar brinna. Ja, det börjar brinna. Jag tror inte de... Pigorna höll till på vinden. Ja, just det. De har ristat in sina initialer på en balk. Där fick vi någonting. Nu vi bara prata om pigorna. Okej. Vad är det där borta? Är det några som pigor som är här i rummet? Kan inte ni ge utslag på mätaren där borta? Testet kommunikationsverktygen Obvious. Den här har ju en ordbank i sig. Allting är på engelska, mycket av det kommer från USA. Det kan jag testa sen om vi kommer igenom något ord som skulle kunna vara intressant. Vilka var det som var mumifierade som ligger här borta? De är första ägarna. Det var David och... David och Davida. Ja, det var de. Ja, det var det. Okay. Är de mumifierade? Ja. David fick ju i present av sina vänner. Det var väl på 10-talet för alla sånt där. Slutet på 10-talet. Fick han en påse pengar så skapade han det. Att de skulle ligga där när de hade gått bort. Så de ligger här på andra hem. Fick upp 3 ord vi börjar prata om här, David. Så står det bara catch money people. Fånga pengafolket eller något där. Om jag ska tolka det. Jag har inte sett det innan. Catch, nu försvann det. kom upp tube. Catch money people var i rad. Jag fattar inte. Den här är ju en ordbank på 2500 ord. Och den här läser av omgivningen och egentligen går det ju på EMF. Samma som ni håller i handen egentligen. Ja. Så är det ju programmerad att om det som är här vill kommunicera. Så låt säga att, vi ser namnet David om det ska komma upp här. Ligger på ett EMF-värde på 32,3. Då måste den ju se till att den hamnar på 32,3 för att kunna säga det ordet. Eller få upp det i displayen. Just det. Och ska det vara 32,4 då är det ett annat ord som genereras då. Ja. Men finns David med i den? Det har vi fått tidigare. Ni har det? Ja. Här känns det... Vi fick någonting. Men det är när vi nämnde pigorna. Ja, så det är ganska intressant om vi vet att deras initialer finns på vinden. Så kanske det är starkare där sen när vi går upp. Lite grann där igen, men den fick ju faktiskt både lite statiskt och rem att den gick igång. Men ändå inte så här, ingen kraftig grej. Vi byter då. Har vi någon här i köket som kanske har jobbat här? Kan du gå förbi precis framför de här kylarna och kommer det låta på det här sättet. Och om du stannar kvar så kommer den spela hela tiden. Har vi någon av pigorna här inne? Det här måste ändå vara ett ställe där ni har hållit till. Men det vet jag inte. Är det... Kan det vara ombyggt? Ja, försöker kanske någon annanstans. Nu var den lös lite där borta nu. Gjorde den det? Okej. Så om du är bakom mig här nu, kan du öppna något av de här skåpluckorna? Vänta, jag måste kolla om det är en frys. Nej, det var en frys som slog till, tror jag. Det lär. Var det en frys där? Ja. Om du går bredvid Lukas så gå förbi mig här och så gå till han så rör vi den där. Ja. Här är ju Lukas. Ja, jag är från Nyttorp. Ja, men det kanske. Ja, kanske. Det hade ju varit häftigt om man kunde få se, ja, men som du säger, någon dörr gå igen eller någon lucka öppnas eller... Det finns ju en bra dörr där. Kan du inte stänga igen den dörren om du är här? Har du så mycket kraft att kunna stänga igen den dörren? Ska vi byta? Vi går vidare. Här inne känns det... Här var det lugnt ju. Helvete vad Nutella de var här inne. Satan. Godis. Vänstra ryttaren va? Du är Marianne får man ha. Men du... Vi har ganska mycket ljud som stör här. Det är svårt att höra om det är någon som går och så. Vi går upp till rummet men där och så uppe ser vi. Kan vi gå tillbaka dit igen sen? Ja, exakt. Här är ju sovrummen, förutom det rummet första vi var inne i där nere. Det är också sovrum. Det var rum nummer 9 eller något va? Där nere. Ja, just det. Kontoret där. Här uppe ja. Ser ni, det står rum nummer 3. Där är 2 rum till. Och här är det berömda rum nummer 4. 4 är på sniskan. Vad är det? Men här inne är det ju massa stories. Det var här hunden ställde sig i öppningen och morrade in. Ja. Vet du vad? Det här får vi vara överens om. Och nu får vi lova varandra. Kommer ett spöke nytt över den här. Ja, det gör vi faktiskt. Ska vi börja här ute? Vi har satt en liten buss ute i korridoren och en PRS utanför rum nummer 4. Ja, oj. Det var samma som innan. Det var ju där vi kom in här. Här kör han på nu. Ja. Så den som är här nu får du gärna springa förbi och gör vad du vill.
Kom mot det gröna ljuset, det kommer bli blått sen. Statiskt mot... Jag tycker vi ska gå in i rum nummer 4. Ja. Håller med. Tycker också det där är ju en av de man känt mycket. Ja. Vi är det. Vi plockar upp... Varför inte? Vi kan ju ta alla rum här uppe och se vad... Okej, men... då går vi in i rum nummer 4 då. Och så kikar vi. Ja. Det är ju här det ska hända då. Ropar du på oss sen när du känner att det ska komma? Vänta. Var det dörren som läste där? Öppna igen. Stäng dörren igen och så öppnar den igen. Ja. Ja, den knastrar. Den Nej, det var som en suck. Ja, vänta. Stäng den igen helt och så öppnar den. Öppna lika sakta igen. Ja, nej. Var det det? Ja. Det är en ny dörr. Kom igen. Ja. Bra. Vänta. Jag bara. 26 grader nästan. Det står tajt. Om du är här inne kan du ge utslag på min mätare här. Kan du komma nära mätaren? Ska vi gå in? Ja, vi går in. Här kan vi sätta upp... Här var det kyligare. Här var lite kallare, ja. Ja, nu ska jag se vad som händer med tält. Det är där Lukas på balkongen vi såg ute och pratade. Det är ingen klänning där. Ja. Sätter ut den här, för det var här ute vi hade någon form av beröring eller vad det var som var. Precis. Oj, vad man hör träden. Nej, det är vattnet. Vatten här. Men det går en... Det var här exakt. Så vi sätter fluxen här, får vi se. Det var här jag stod när det var som typ någon hand eller något sånt. Vi har mätare i sängen som känner av statiska fält eller remfunktion som du kan röra. Ute på balkongen där vi känner beröring. Finns det när vi kallar för fluxen, så du kan gå till vilket instrument du vill här inne. Det är som djur känner av och som människor som har bott här känner av. Vi lägger som rörelsebollar. Ja, gör det. Lägger dem också i. Det här är som de kallas för kattbollar. Och direkt någonting rör de här så kommer de här börja. De går på rörelse, alltså vibration. Då börjar de blinka. Då börjar de blinka ifall någonting flyttar. Så vi kan ju ställa frågor om de vill använda dem. Ska vi fråga, vi ställer dem nu då så här. Den energi som är i det här rummet. Är en person som ska sova här. Vart? Ute. Vad blir det för färg? Grön. Ja, en person ska sova här. Okej. Vem ska sova här? Är det du som sover? Lukas. Lukas. Okay. Jag är helt borta nu. Frågan är om en person ska sova. Om det är en person som ska sova, jag kan inte säga namnet. Så gick det igång på grönt. Att bara en ska sova? Vill du att den personen ska vara ensam i det här rummet? Få någonting annat här och gå igång. Du har hela sängen. Slå i sängen, sätt dig i sängen, lägg dig i sängen. Ska Lukas sova i det här rummet? Peka. Ska han sova? Ska han sova? Ska han sova här inne? Eller ska han sova här inne? Okej. Vem? Niklas. Niklas ska sova här inne. Ja, jag sover inne. Det blir jättebra. Det finns ju så här små bollar här uppe på sängen. Kan du bara kasta ner dem? Precis. Eller sätt dig i sängen. Är det David som är här? Är det Davida? Kanske. Ja. Vida. Okej. Ja. Davida vill att Niklas ska sova här inne. Davida, är du här inne så skulle du kunna lägga dig i sängen här eller få något instrument i sängen och lysa? Vi behöver gå nära dem. De är inga farliga. Du vet att du är här. Ser du de här bollarna som ligger där? Kan du slå till en av dem bara? Eller vill du att vi ska gå ut ur det här rummet? Om du vill att vi ska gå ut, gör någonting nu.
Vad är detta här? Det är badrum, va? Badrum säkert. Nej, det är konstigt. Du fick en rysning av det. Nej, det är bara jättekonstigt. Nej, Nej, vad sa du? inget. Jo, jag säger Nej, det är bara jättekonstigt. Du säger det. Fick du lite... Nej. Men Niklas, ställde du frågan? Men det är jättekonstigt. Kolla, jag skojar inte nu. Det är jättekonstigt. Fan, det känns jättekonstigt. Nej, jag vet inte. Ja, men kolla, det känns som någon trycker in här på mig. Jag skojar inte. Trycker på magen? Ja, men någon som bara som håller mig så här. Nu också? Jag skojar inte. Det kände flera gånger. Känns i det magen? nu också? Ja, men det känns som... Men nej, det är bara mina muskler som spänner någonting. Nej. Nej, men känn här. Känn här. Ja. Det var så... Ja, alltså, jag säger... Är det Davida, är det du som håller på och tar på Niklas? Nej, det är jättekonstigt. Nej, det är mina muskler. Davida? Är det okej om vi går in i badrummet lite? Får jag öppna dörren här? Ja, det var ju väldigt fort. Det är till dem. Skämtar du eller? Alltså, det är så fint här. Jäkla fint. Galet varmt alltså. Ja. Vad står det på din nu? 24,3. Ja, det är ingen som har checkat in här. Nej. Det byter... Yes, det gör vi. Ja. Här är den. Det fanns stolar där. Nu kommer vi inte se ett smack. Jo. Medan vi går dit upp så kan ni ju kika in något annat kanske. Sätt ut era instrument här nere och så ser vi om vi ser något. Jonas och Lukas går upp på vinden. Vi går ner. Nu är vi på väg upp på vinden då. Eller nu är vi uppe på vinden. Och här finns ju ingen belysning överhuvudtaget. Så ska vi se. Fan, man ser ut i det. Den snygg i den här kameran. Tar en stol här. Och Här så har vi den här sätter också. Vi sätter oss här. Men Jonas, här kan vi sitta faktiskt. Det är lite otäckt här uppe. Här är det lite jävla kusligt. Ja, kom. Fan ska vi som är räddast. Det är 10 grader. Det är ju något här. Det var här vi var i början. Det är mörkt här. Sitta med och se om det är något utslag. Se om jag kan känna några dofter eller någonting. Om det är någon här inne nu med mig och Niklas så kom och sätt dig här bredvid mig i fåtöljen. Nu! Nu så. Jag ska bara testa. Kolla nu. Ja, bra. Då funkar det. Uppe på någon jävla vind i en lada. Vad fan har vi... Vart har vi hamnat, Lukas? Jag vet inte. Nej, men jag menar i livet. Vad håller vi på med? Nej. Varför sitter vi i en vind i en lada i Svenljunga och letar spöken? Nej, men det är ju Det är ju dumt, eller? Ja, det är väldigt dumt. Lite läskigt, men också spännande. Jag känner inte av lika mycket här. Som i andra huset? Jo, Eller menar du här uppe på vissa vinden? ställen, men nu när vi gick upp här så känner jag... Här var jag tycker det är ingenting. Nej. Men det är väl för att börjar den pipa nu så får man Ja. panik. Här, jag känner generellt så känner jag mer i torpet faktiskt. Om det är så att det är någon här inne, skulle du kunna gå till speldosan där borta vid kartongen och bara få den att utlösa? Ställ dig där borta. Eller gå förbi den. Du som är här, eller om det är någon här, är du lite dålig i magen? Har du en speldosa i röven? Om det är någon här uppe på vinden tillsammans med oss nu, kan ni göra ett ljud? Slå banka i golvet eller knacka på väggen. Ska vi gå in i det rummet bara för att vi sa att vi inte skulle göra det? Vad är det? Jag filmade in i det. Det såg för jävligt ut alltså. Du filmade in i det? Ja. Nej, det ser helt sjukt ut där inne. Är det någon här inne i det här rummet? Nej, vad kan det? Får se. Nej, för helvete, en jävla barnstol och skit där inne. Är det några barn här inne? Nej, du får sen lösa det. Ja. Ja. Fläsk.
Okej. Det står ju någon där framför nu. Är det Davida som är här framför? Den kör ju fan amok nu. Kan du gå bort från speldosan en gång? Så, nu går vi ner. Han står kvar. Han står kvar, Lukas. Låter som de springer igen. Helvete! Vadå? Den jävla speldosan drog igång alltså. På riktigt? Och den slutade inte. Den bara, jag vet inte om den har slutat. Vi sprang. Den kanske står kvar och spelar. Jag sa de springer så här. Den gav utslag här först och sen började speldosan och Stack slutade ni? inte. Och så Ja. stack vi. Nej, alltså den spelar kanske i 20 sekunder. Den slutar inte. Den bara ding, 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 ding. Ingenting. Nej, det är först andra och sen speldosan, sen stack vi. Fy fan. Nej, jag hörde, killarna hörde. Jag och Niklas var där borta lite själva och filmade. Nej, det där var... Men ska vi gå upp igen eller? Ja, ska vi det? Ja, men vi måste se. Jo, här är inte jag kvar. Är grejerna kvar där uppe? Ja, speldosan är bara. Ska vi gå upp ihop då? Ja, det kan vi göra. Då passerar vi ut med Eriksson också. Ja. Ja, vi sprang. Ja, vi hörde det. Vi var nu springer. Ja, men det har varit helt knappt. Vad sa du? Det var ju helt knappt innan det. Vi bara, det här var ingenting. Det var lugnt. Nej, det hände ingenting där förrän dess. Men ställde du någon fråga då? Eller? Ja, men vi ställer massa frågor. Jävlar. Oj, men sluta! Vad gör du? Oj, helvete! Jag tog bara en genväg. Ska du få höra om den spelar? Ja, det spelar. Jag får höra. Hör ni inte? Vänta, stå still då. Den spelar. Ja, det är fortfarande. Men vadå, dosan måste ha fått en jävla spratt då eller? Den kan ju inte stå och spela i 3 minuter. Gubbe, jag ska vara ärlig och säga, jag är rädd för råttor. Ja, jag också. Men de springer iväg. Sluta den? Nej. Jag tror det är den... Jag vet Den inte måste ha vad- fått en spratt va? Ja, det måste ha varit ett spratt. Ja, för det var ju verkligen, den spelar konstant. Jävlar, här uppe var det kyligare. 10 grader. Oj. 10,4 tror jag det stod. Jag sa det, fan nu, det låter som de springer ner. Ja, vi sprang. Men frågan är inte om vi ska sätta ut lite... Bara sätta oss lite här och se vad som händer. Davida? Om du är här, kan inte du gå framför det instrumentet som är precis framför oss här? De spelade här förut. Ja, de här gröna gubbarna blir... Ja just det blir det också ja. Ja. Ja, det är vi. Det, ja. Oj, vi runt här. Ja. Bra. Så alla energier som är här uppe. Och där. Är det va? Här är det. Den är. Visa det här nu. Kasta ut någonting på det rummet om du är där inne. Ifall du är här, kan inte du gå fram och ge ett utslag på den antennen igen? Nu. Ja, vad konstigt, vad kommer det in? Den här fick vi också utslag på förut ju. Ja. Här uppe. Precis fick när vi. vi kom upp. Båda gångerna den har lyst grönt har jag hört ett ljud där bak. Innan det lyser grönt, ja. Har jag hört ett ljud, sen grönt och sen nu hörde jag ett ljud och så löste den grönt direkt efter det. Vad var det för ljud då? Alltså bara ett ljud, typ klick. Alltså ett ljud där bak. Så att jag har vänt mig om och kollat och sen vänt tillbaka och sen har den lyst grönt. Ja. Är Davida här uppe? Kan inte du gå fram till det blåa instrumentet för Lukas? Vart var initialen av pigen? Där uppe. Där uppe. Här uppe. Har vi någon här som skulle kunna kasta någonting eller stänga en dörr? Ja, är det någon som kan stänga en dörr eller kasta något eller göra ett ljud så att vi hör att ni är här? Kan du göra det? Tycker du det är intressant att vi är här uppe och kommunicerar med dig? Nej, det är ingen respons på våra tilltal. Det är Idag. någonting här som... Alls faktiskt. Hur var det nere i källaren då? Var det någonting? Vi har inte varit nere. Jag vet inte vad det är. Nej, det var inte. Vi var... Har vi sett initialerna där uppe eller? Nej, vi har inte gått upp. Ska vi upp och kolla på dem Niklas? Ska vi... Ja. Det är kul att, Det är kul att filma se. initialerna också. Ja. Niklas, är det råttor någonstans så är det ju här alltså. Men den råttan eller du som står på stegen?
Utan kärnfäll. Fan. Men du vet, jag tycker... Vad är det för golf? Jag skulle säga parkett. Vad fan är initialerna? Den ska upp på det här hållet. Här är det ju J. Men det är ju bara en... Här står ju J, men det är ju en bläckpenna liksom. Här uppe står det ju, här är det ju. Eller? Här står det ju, där. Ja, det är lastbil. 28 mars. Men här, kolla här. Här är en massa text. Det är ju massa, här är ju på väggarna. Ja, kolla här, Kalle. Över hela här. Oj! Vad Men står det då? jag vet inte. Men vadå, ja det är ju Mitt i blyertspenna. Rosa 1925. Oj. Rosa. Där. Jävlar vad coolt. Ja, rosa. Och här står det lila 1926. Är det någon slags kod eller? Blå B2. Exakt. Fråga om det finns en Rosa och Edith här nere. Rosa och Edith? Ja. Ingen aning. Men det där är ju blyerts. Ja. Men nej, här står Men det är också 1938 står det här. 1938. Men fanns inte blyerts då eller vad? Nej, de hade bara bark kodad med. Väldigt sent. De håller med kol. Ja, men det är någon som har fejkat då 1926. Sedan 1926 i blyerts. Ja. Blyerts borde ju funnits, men jag tror inte det hade stått kvar. Oj. Om det har varit 100 år. Hallå, det står hur mycket som helst där. 35 i 14. Det står det. Kommer rosa upp det, gubbar. 1900, vad står det? Ska vi gå ner till källaren eller? Ja, vi gör det. Ja, kör då. Här uppe känns det som att det var inte så mycket aktivitet här ju. Vi har varit här nere, vi har varit där uppe på övervåningen där hotellrummen är och vi har varit på vinden. Det har ju gett lite utslag och så på instrumenten lite överallt, men det har ju aldrig varit något så här riktigt tydligt som det var förra gången. Nej. Så... Du har ju haft en känsla av att någon har varit med dig typ, och Niklas kände ju känslan vid magen och så att det har ändå hänt lite grejer. Ja, det har ju hänt lite, men det har inte varit här. Förstår du vad jag menar? Uppenbara. Det vi upplevde första gången, det var nog ganska unikt kanske. Med tanke på vad vi hörde och alltihop. Vi har ju inte varit i källaren. Det är en vinkällare där nere ju. Ja, exakt. Som ska vara lite speciell. Ska vi gå ner dit och kolla? Ja, vi kan ju kolla läget. Och sen tänker jag att vi hade kunnat avsluta och bara sitta ner och bara... Ja, se om den hade något i kontoret. Ja. Här var ju så sjukt, det sa de att det är så stort det här och när det bodde folk här så kunde de ringa så här, sovrum, Typ ringde man från sovrummet. Ja, nu vill jag ha en kopp te. Fixar de i köket det. Så ringer i den då. Ja, så lyser det här tror jag. Ja, något sånt. Blinka på det rummet. Det är riktigt vet. Det var riktigt häftigt att göra nu. Här var ju de här börjar blinka nu från rummet. Ja. Och så tänker de ha stått rum 4 och så börjar det blinka. Oj jävlar. Det är riktigt sjukt alltså. Ska vi gå ner? Ner till källaren. Då är det vinrummet då, framförallt. Oj, vad luktar gött här. Ja, typ. Men vi ska väl in? Jag vet, jag bara känner. Ja. Vi sätter oss här då. Ja. Är det någon som är här i vinkällaren? Kan du gå in i det rummet? Ja, det lyser där. Gör det? Ja. Statiskt fält. Rör den där. Gör det en gång till och så rör du den pinnen som är där. Om du vi ska gå härifrån, dra ut en flaska och kasta den på golvet. Det är någon där inne som kan göra något ljud. Det känns som att det är ganska lugnt, lite av fluxen här, den indikerar på någonting. Sen frågan var det är svårt att säga. Det känns inte något direkt hotfullt om man känner att man bara vill gå härifrån. Utan det känns ganska så här, ja. Så det man jämför med när vi var i torpet där, så var det ganska intensivt som hände under ganska kort tid. Nu har vi varit här, känns det som längre ändå, så det var bara ganska liten då. Så det var det vi menade när vi var där, att tänk hur mycket vi fick ändå på en ganska kort stund. Ja, och det fattar ju inte vi just då. Hur det, alltså vi tänkte att ja, det är sånt som händer. Men det fattar man ju nu att det
kanske... Där var det verkligen när vi frågade så här, ska vi gå härifrån? Så var det så här, då drog den igång och... Väldigt tydligt. Ja. Då. Ja, exakt. Och när vi frågade, ska vi gå på vinden? Eller vill du inte att vi ska gå på vinden? Då pekade jag och så här. Som du säger, här känns det ändå som att de inte riktigt fått samma aggressiva ton. Vi ger det 10 minuter uppe i kontoret. Och så ser vi för... Vi har ju natten också. Ja, exakt. Men jag tycker vi avslutar där och ser. Det gör vi. Bara kolla. Så sätter vi ut allt vi har och bara ser om vi får något. Sista chansen nu att kommunicera eller göra någonting riktigt kraftfullt för oss här. Finns instrument utplacerade. Den nallen på sängen är ju ny. Den kan du gärna få gå fram och ta på. Du kan få den av oss om du går fram och tar den. Lukas här borta håller ju ett sånt instrument också. Den kan också gärna få gå fram och ta på. Då kommer den ge ett ljud. De tänker att det är en verksamhet här, du vet. Och inte skrämma bort några. De tänker vi håller oss lågt liksom. Ja, kanske. Ja. Snälla i alla fall. Alltså mer så kan vi inte göra. Nu har vi gått igenom hela huset. Ja, faktiskt. Ett gäng timmar. Nu är det mer att vi ska se hur vi upplever natten. Ja. Ska vi göra så då? Vi ska inte dygna alltså, men vi ska ju se om vi kan somna. får vara med om någonting här i natt. Ja. Vi gör så, vi syns uppe i sängarna och så får vi tacka er återigen. Tack så jättemycket. Tack själv. Den här gången. Ja. Superkul. Och som sagt, man önskar alltid att det ska hända massa stora häftiga saker. Men ibland är det så här också. Vi får inte plats alla i ett rum. Så Jonas och Karl, de ska sova på rum 8 var det va? Ja. Och jag och Niklas sover i det berömda rum 4. Vi får se vad som händer i natt, om det ens händer någonting. Men det känns trevligt. Jag och Jonas sover i det här rummet i och med att vi stöter ut och fryser ut Lukas. Ja, det är ständigt. Det är ett projekt vi håller på med. Ja, ni tror att det är så jävla enkelt. Det är ganska mycket tid och arbete som läggs ner. Man känner sig ju rätt... Nej, men... inför kvällen, alltså inför natten känner jag mig ganska... Jag känner mig lugn alltså. Det har inte hänt så mycket... Nej. Och det som har hänt har ju inte varit något så här... De har inte svarat typ... När vi frågat att vi ska åka härifrån och sånt. Nej, precis. Vi har inte fått så mycket utslag. Nej. Men Niklas skulle ju sova inne på rum nummer 4, det sa hon i alla fall. Jag erbjöd mig också att jag kunde sova där inför, men Lukas sa att han ville. Jag tänker, han säger väl där inne säkert att du och jag är 2 fegisar nu. Men, förmodligen. Ja. Men det var faktiskt inte... Niklas kände att han ville göra det och Lukas sa att men jag vill också. Men vi gör ju så här att vi lägger igång på nattduksbordet. Ja. Och hör med någonting så sätter vi igång den. Ja, vi kommer ha GoPro redo här bredvid liksom. Jag känner, om jag ska vara helt ärlig, från första gången vi var i torpet, då kände jag att det växte för mig. Just nu så känner jag är lite besviken. Ja, idag händer det så mycket. Eller det nej, men jag tänker ju att idag det som hände, alltså det var ganska... Tänkte du på den här gröna som lyste? Ja. Jag tänkte att det var... Det kändes som att det var den som gjorde det liksom. Ja. Men så, jag vet inte. För mig har det gått ner lite den här gången. Men procentuellt. Men vi får väl se vad som händer. Det kan vara kul att bara, du vet, lyssna. Du vet, vi släcker allt och vi bara lyssnar och ser hur... Om det kommer. Och sen vad man drömmer och liksom, det är lite intressant. Ja, och sen idag här. Vi ställer 5000 frågor och den lyser vid något tillfälle. Man får inte tänka att det är elektronik eller man säger. Jag kan inte lita på det helt och hållet. Men om vi hade hört att duschen går igång liksom, eller någonting gör man ner, då är det lite mer såhär, konstigt. Men det kan ju också vara naturliga. Men i torpet tänkte jag att så var inte fallet. Nej. Utan då kände jag att det var tydligt. Men ja. Ja, det var det. Exempel det jag upplevde med att jag tyckte här. Det kände jag senare också. Det är bara muskel och så började jag tänka på hela grejen tror jag. Alltså det här kände jag nu med det var bara muskel och att det var att jag stod med kakan eller någonting. Jag tror det var Davida. Då är det dags att sova.
Kanske är det här som är avgörande. Lägger jag mig i sängen här. Bäddar till det riktigt gött. Fan Niklas, här kommer vi sova riktigt gott tror jag. Nej, men vi säger väl godnatt då. Eller? Fruktansvärt. Alltså, är det helt nya lakan? Ja, de är helt magiska. Jo, men jävlar vad gött. Ja. Skön säng också. Man har aldrig så gått hem. Fan, de tvättar lakan då. Vi är på spökjakt. Jävlar vad gött. Vilka jävla lakan det. Jävla goda tecken. Ja, det var jättegött. Fan vad gött det var. Är det någon här inne i rummet? Knacka på dörren där till badrummet. Vad är det Niklas? Vad drömde du? Mardröm? Niklas drömmar vad flyger fan i livet. Vad är klockan? 04:12. Hade du mardröm? Det var typ inte mardröm. Det var att vi gick på en vind eller någonting och bara kom fladdermus rakt in i mig. Fy fan vad äckligt det där var. Och så bara vaknade att det var 1000 fladdermus. Och så typ var det som att jag kollade så var jag här. Och så var det bara, jag visste inte vad fladdermusen tog vägen så jag fick panik. Jag trodde min telefon var fladdermusen som låg där. Vad jävlar, du var helt förvirrad. Åh helvete vad bra. Fan det som en... Ja, och jävlar vad jag vaknade till. Nej, jag har inte märkt någonting. Nej förlåt. Det var inte... Klockan är 07:14. Börjar bli just ute. Vi kan konstatera att... Nej, det spökar inte så mycket. Och jag hoppas att det skulle hända lite grejer. Niklas har drömt mardrömmar och jag tror grabbarna också har drömt mardrömmar. Men jag har inte märkt ett endaste skvatt. Och jag vet aldrig. Något som blir väldigt roligt nu i veckan, Niklas. Så. Ska vi gå upp? Har du sett spöken du? Kolla nu. Fick man en bild av hur det ser ut. Jättefint. Forsen där nere. Väldigt, väldigt vackert här. God morgon. Jag har sovit med kläderna på. Nej, jag tog på mig kläderna. Jävlar. Nej, det har ju inte hänt ett skit i natt. Det har varit helt lugnt. Vi har sovit jättebra, vaknat upp. Jag tagit på mig, vi ska åka hem nu. Jag har sovit genom hela jävla natten. Jag har drömt ganska härliga drömmar. Ja, du snarkar lite faktiskt. Hur är det? Ja, du har en sån, du vet... Tung. Nej, men lite så här myssnark. Och sen så ibland så fick du en sån håll käften. Ja, exakt så här. Och potatismos, man. Ja, Nutella. Ja, vad gott då. Men vi studsar ner och ser vad som händer. Ja. Tack för en fin... Spökjakt. Ja. Klockan är snart Kan jag skriva 7:30. plus Lax då. Vet du vad jag tänkte säga? Det finns mycket att prata om. Ändå... Hur var eran natt? Även fast det inte finns så mycket att prata om. Jag har fått en tankeställare nu efter den här gången. Om hur vi ska göra fortsättningen med detta. För här har det ju inte hänt så mycket. Det har varit ganska lugnt. Vi har sovit gott. Niklas, du hade en mardröm i natt dock. Du skrämde ju lite mig när du... Ja. Han bara satte sig upp i sängen och bara... Ja. Det jag vill med lite på film också. Men vad drömde du? Det var... Men det är ingen mardröm, men det var... Vi gick på vinden tror jag det var. Och så var det att fladdermus åkte rakt i ansiktet på mig. Och då stötte mig för jag blev så jävla... Alltså aktade mig för den. Ja. Och då satte jag mig bara, och så kollade jag bakåt. Så låg telefonen bakom och jag bara... Fladdermusen ligger där. Du trodde telefonen var fladdermusen? Ja, jag bara... Fladdermusen ligger där. Helvete. Ja, du petade på din sladd som hade virat ihop sig. Det är fladdermusen. Men Lukas, du vaknade i korridoren när du då? Nej. När jag försökte ta tag i GoPro och försöka filma dig och du bara, vad vill du? Så här. Du väckte mig bara så här, du drog min arm bara så här. Och så sa du bara, det är någon här. Va? Nej. Sluta. Va? Nej. Jo men du vet, och sen så tog jag din arm. Säger ni? Va? Jo, det vet du.
Har du spelat in Ja, men det? då... Nej, inte det men sista. så här kan jag göra. Då har jag varit Ja, mellan för sen så började du sparka mina ben. Det som är någon fan. här, så hade du sagt det? Ja, det sa du. Det är på riktigt, det sa du. Ja, nu gör jag skämtar inte. Men ni sa att det inte hade hänt någonting i natt? Men jag visste väl inte det. Då har han sömn. Hörde du sömnen? Ja, men jag kan ju göra grejer. Fast just det grejen att det är Har du spelat in det? Nej, det har jag inte gjort. För att när jag skulle ta GoPro, och så sa jag bara, men ska vi filma det nu eller någonting? Jag försökte ta din GoPro, så råkade jag ta tag i din arm bara. Jag hittade inte GoPro i det. Jag hittade inte GoPro. Och så var jag tvungen. Ja, och då så sa du bara, och så sa jag till, och så frågade jag bara, ska vi spela in det här nu eller ska vi spela in det imorgon och du berättar om att det här hände? Men du måste... Ja, och du bara, ja. Då pratar du så. Vad har du drömt då? Ja, men det fattade inte jag. Blir inte du rädd då? Det är någon här. Nej, det är ju som att jag satte mig upp och kollade och bara, var är han då? Så här någonting. Och så står jag där. Han är här. Jag har drömt härliga grejer. Jag drömde att det brann. Att det var typ 3:e världskrig. Alla gömde sig i ett hus. Men det var så här, sen var det över. Sen vaknade vi till. Ja. Det här var ju ett avsnitt till fördel för skeptikerna. Det kan man säga. Kan man ju säga. Ja, nu blir man ju mer skeptisk. Ja. För om man Alltså- tror på det, skulle man vara öppen för det igår, då skulle man verkligen så här, vänta, där kanske det knakar lite i något litet hörn. Men det hände ju faktiskt. Alltså, det var lite utslag på en av deras instrument. Men det är ju inte tillräckligt alls. Inte för mig i alla fall. Och vi har faktiskt sagt så här att det här var sista gången vi gör detta. Ja. Och det är just på grund av att vi har fått uppleva det vi har upplevt i första. Och vi har inte fått uppleva det vi inte i detta. Så vi har fått båda sidor. Ja, så är det faktiskt. Ja, men tumme upp videon om det är så att ni tycker om det ändå, det vi har gjort. Och kommentera vad ni tror. Ja, exakt. Så ses vi nästa söndag. Ja, tack till Acton, tack till Villa Strömfors. Strömsfors heter det, va? Tack till Era. Ja, Arab också. Vi syns nästa vecka. Tell me how I'm supposed to breathe without air.